Jag ska be att få introducera då de första som ska få inta scenen här och berätta. Att fotografera det välbekanta och det osynliga skulle man kanske kunna sätta som rubrik för den här presentationen eller det som vi ska få vara med om nu. Och jag vill välkomna Donald Boström och Eva Stackelberg. Donald Boström är journalist, författare och fotograf. Kanske mest känd för sina skildringar av Israel-Palestina-konflikten. 1993 arbetade jag som redaktör på bokförlaget Libris och jag kommer väl ihåg den fantastiska boken, fotoboken som vi gav ut då det året som heter Ansikten. Vi har alltså inringda som frågar på terminalen. Och innan Thomas Jennefeldt kom med sin underbara beskriv så tänkte vi titta in i bildens magiska värld. Ja, det var en bild för mig och Eva. Eva kommer att visa två olika typer av bilder. Jag ska visa bilder just en bok som jag heter här. Bilden är ju ett enormt komplex universum med mängder av tolkningar och uttryck. Där Albertus Pictor och ikonen har sin tidlösa rum faktiskt som vi försöker verka i än idag. Själv jobbar jag i någonting som många andra gör i att försöka gestalta verkligheten som det ser ut. Och det är grannlaga uppgift, det är inte så lätt. Och i det man ser i verkligheten så ja, det är väldigt svårt att bara gestalta det. Men det är så mycket man inte ser. Alltså osynliga och osynliga. Hur förmedlar man och gestaltar man det? Det försöker jag göra. Tillsammans med så många andra. Och vi lyckas ofta väldigt bra. I den meningen att ni tittar på vad vi gör, hur vi har gestaltat verkligheten, så tycker ni att verkligheten ser så verklig ut. Verklig är det så att ni förväxlar det med verkligheten. Det verkligen. Sen är det en lång diskussion på jag menar det. Det hinner vi inte då. Men det finns det andra som jobbar med att gestalta verkligheten som den verkligen är. Och det är någonting helt annat. Och det betyder till och med att det inte alls ser ut som det ser ut. Den verkligheten kan vara. Och Eva, som är konstnären hos då, jobbar mycket spännande i den världen. Så jag skulle vilja att Eva berätta lite. Och under tiden så ska vi visa några bilder här. Och datorn funkar såklart inte som ni vill, men vi ska göra vårt bästa. För att Eva kommer berätta så spännande och visa några vackra bilder som ni kommer bli glada i alla fall. Ja, jag utgår bara från några av mina egna bilder och sen återkommer med bilder som har med Sigtunastiftet som gör lite senare. Men en bild är ju alltid synlig. Jag menar, den hänger på en vägg eller i en kyrka. Vi ser ju den, men vad är det vi ser? Ikonen brukar man ju säga att den är som ett fönster mot himlen. Därför man tänker sig att bakom det synliga i ikonen så finns det gudomliga. Det är liksom ett fysiskt objekt som sammankopplar det jordiska och det himmelska. Och det är också ett objekt som lever för de människorna som är i dialog med ikonen. Så det är ju förstås väldigt spännande tradition. Men det som jag gör tillkommer ju då på ett helt annat sätt än ikonen. Det är alltså bilder som är gjorda utan kamera och i mörkrum och de är gjorda med material som exponeras på ett ljuskänsligt papper, ett stort papper. Och så gör man många försök och till slut så blir det då ett så kallat fotogram, alltså fotografi utan kamera. Och vi kan ju visa några där. Och jag menar, medan en ikonmålare följer en disciplin och en skola så samarbetar jag med slumpen på ett många gånger helt kaotiskt sätt kan man säga. Man liksom kastar sig ut i någonting som man inte riktigt vet hur det ska bli. Och det är ju ett helt annat sätt. Men så att de här bilderna då, du kan visa nästa. Är någonting, de är gjorda utan någonting väldigt konkret som växter och vatten och lera och jord som liksom har projicerats till en bild. Men vad är det vi ser? Kan man se något osynligt i dem? Något som finns bakom det? De
det kanske bara är som man ser någon bild på fotografiska. En mycket uppskattad utställning, kommer jag ihåg, för några år sedan. Då går vi tillbaka och blir lite mer konkreta igen, tillbaka till vad som vi nämnde. För några ögonblick ska vi ta oss till Jerusalem. Och därför ska vi börja med en bild från armeniska kvarteret. Inte bara armeniska kvarteret, utan i armeniska kvarteret finns ett armeniskt konvent med en liten mur runt och en liten salar och ringen, dörr man kan gå in. Och det är bland det första man, den stängs 10 på kvällen och öppnas 6 på morgonen. Så det gäller att spränga om man är professor och en liten 10-årig busflöv. Man måste hålla med tiden. Det känner man säkert många till. Men bland det första man sätter på innanför där, det är ju Sankt Jakobs. Och apropå det här försöker jag gestalta det man ser, men ändå försöka hitta något osynligt, något associativt, så man kan börja tänka något annat. När folk frågar mig hur vet man att det är en bra film, då brukar jag säga, som jag ser det, det är om man får en tanke och eller det bara stannar, eller tankarna fortsätter. Det intressanta med att börja just med armeniska kyrkan är att det är ju att armeniska kyrkan är den stat idag som var den första att anta kristendomen som statsreligion. 301, klockan 14.30. Och har obruten närvaro i Jerusalem. Och det är det här projektet handlar om. Den kristna närvaron i Jerusalem. Och jag fick vandra runt med penna, papper och kamera till nämligen 70 kyrkor och församlingar. Det var en fantastisk tid för mig. Och ja, såklart. Den kulturella nationalskolan i Armenien i det högsta berget Ararat. En del av det här projektet var också att när ni kommer till husen, då ska ni se vilken som sveper förbi på gatan och säga, men titta, där går en armenisk präst. Och den här killen heter Abidis. Men egentligen handlar det om ikoner och vandrade runt i de här, bland de här kyrkorna och församlingarna, ortodoxa och katolska framförallt, så har ikonerna en enormt central. Det här är latinska patriarkatets prästseminarium i Beitjala, lite utanför Jerusalem. Man kan säga att romersk-katolska kyrkan kallas den här latinarna där nere. Det man kan säga om dem är att de var väldigt långsamma i förhållande till armenierna. De hade ingen egen administration förrän ett på 1100-talet, eller rättare sagt kors med korsjudarna kom och intog Jerusalem 1239. Så det fick de sig egen arbete. Det här var lydigt av ortodoxa kyrkan fram till dess. Och man vandrade vidare till maroniterna. En rostratören som kejsare gjorde. Sen kan man också säga maroniterna. Det är den enda katolska kyrkan som inte har sitt ursprung i ortodoxa kyrkan. Utan från, inte från en maronit, utan en eremit. Eremiten Maronto. 400-talet. Och ja, syrisk ortodoxa såklart, jag har ikoniska materialen, man kan kalla det också en enormt stor viktig plats. Och förutom att de har Jesus språk, eller armeniska som sitter i liturgiska språk, så menar de också att det var i deras lokaler här bakom som Jesus höll den sista måltiden. Det finns andra platser som händer att det här är försikt. Och går vi upp lite på Getsemane, också i rökkyrkan så träffar man systermarken på Vallen. Den ryska kyrkan, det intressanta med det är ju att när de blir statsreligion ungefär 1000-tal så utvecklar de sin egen ikoniska, sin egen ikonografi. Jag kan ju lite mer än vad jag kan. Men sen, ja, jag har inte tittat på den här bilden på länge, men jag ser det, då kommer jag ihåg att det undrar inte den där systermarken som flörtade med mig. Just idag.
Och då är det nämligen så att jag har jobbat under många, många år, faktiskt nästan 30 år, för en konstnärs arbete, nämligen Lena Lervik, som ni säkert många av er redan känner till. Och jag tänkte och sammanfatt, jag har fotograferat hennes skulpturer och sen har det sammanfattats i en bok som heter Madonna. Där som också handlar om kvinnohistoria i allmänhet. Men jag har alltså tolkat en annan konstnärs verk genom mina fotografier. Och jag vill säga någonting om två av de skulpturer i den här boken och som alltså finns här på Sigtuna stiftelsen. Så går ni ner till refugiet så möter ni